Den här videon är till dig som vill börja göra egen humor. Idag delar Viktor Beer från YouTube-kanalen I Just Want To Be Cool med sig av sina erfarenheter och tips. Välkommen till Humorskolan. I Just Want To Be Cool, vad är det för någonting? Kul. Ah. Det skulle jag säga. Okay. Det är bara det är kul. Jag vill att när folk tittar på våra saker eller hör på våra ljudböcker eller oavsett någonting med oss, så vill jag, det här var kul. I Just Want To Be Cool 1, här har vi den. Hur många prenumeranter har ni då? 940 000. 940 000. Kan du ta in de siffrorna på något sätt? Nej, det går ju inte. Alltså, jag ser på det, jag känner ingenting. Vi såg på en amerikansk youtuber som heter Jonas Smith. Och vi tänkte så här, att vi skulle kunna göra det här också. Fast på svenska. Och då vi tänkte, ska vi göra det? Titta på varandra. Ja. Och Emil öppnade dörren. Emil kom in. Han vill också vara med. Så att där börjar vi. Och sen laddade vi upp den här, Svenskar älskar Justin Bieber. Här har vi den, Svenskar älskar Justin Bieber. 774 000 visningar för 9 år sedan. Om du jämför med vad du gör idag med 2011, vad är skillnaden på att skapa idag? Alltså egentligen, innehållsmässigt, ja, så är alltså humor är ganska lik ändå. Alltså vi blir såklart mycket, mycket bättre. Alltså vi är roligare nu än vad vi var då. Mm. Ofta förr i tiden så är vi så här, en video, ett skämt. Så, ja, nu är den klar. Nu försöker vi göra lite, varje video ändå innehåller ändå en... Många skämt, mycket, ja, in små skämt här och där. Vår förra video vi gjorde typ, som heter Tjuvpolis. Där la vi in skämt i efterhand för vi tyckte att det var lite för tunt med skämt. Ja. Det var vi och två rånare som sprang från polis och då sa vi att det här är inte så kul. Men vi får lägga till att vi konstant blir skjutna av polisen. Det fanns inte i manus, det fanns inte... Tanken fanns inte på platsen, så det är bara gjort efterhand. Men det lyfter videon så otroligt mycket för det konstant händer det saker så här. Ja. Vilken film är du nöjdast med av allt det här? Det är så många här du scrollar mellan. Vilken är du nöjdast med? Den här sketchen. Sträckgubben. Den tycker jag är kul. Wow! Vad duktig animatör här måste vara. Ey, ge mig dina pengar innan jag fucking dödar dig! Om du fick beskriva er humor, vad är det? Jag skulle säga otroligt så här rapphumor. Ah. Och att ibland att humor är så, att det ska vara så dåligt att det blir bra, typ. Hur mycket spelar manuset roll här, att ni hade ett manus från början? Det är superviktigt. Vi hade aldrig kunnat göra det utan det manuset. Och allting spelas in, alltså det spelas inte in i någon kronologisk ordning. Nej. Och för då krävs det att man har ett manus. Man vet ju hur varje scen slutar och vad det ska leda in till. Liksom. Ja. Vi har ofta märkt att ibland så kommer man på jätteroliga saker på plats som improvisationer. Mm. Men det är oftast för att man har tröttnat på manus. Mm. För man läser skämtet i manus så många gånger så att ja, jag kan det här skämtet nu. Det är tråkigt för mig. För jag läser 20 gånger. Men sen i klippningen så blir det så här... Originalskämtet är den roligare. Men för tittarna får vi tänka att det här är första gången de hör skämtet. Så får man tro, man måste ha någon sorts, du måste tro på din idé. Du kommer väl inte döda något barn? Nej, varför skulle jag göra det? För att du är Voldemort, världens ondaste trollkarl. Det stämmer. Ja. Och du har ju dödat barn förut. Det har jag gjort. Men du kommer inte göra det nu. Nej. Jag fattar inte. Vad sa du? Va? Ni är ett stort gäng, ni har massa teknik, kameror, mikrofoner. Men om man sitter hemma nu och tittar på det här, i och med att det är humorskolan, och man vill börja göra en rolig sketch. Och man kanske inte har så mycket med en telefon. Vad ska man göra? Ifall du har en telefon, ifall ni har en telefon, så kan man ju. Då finns det egentligen en ursäkt teknikmässigt för att inte kunna göra en sketch. Och sen är det ju såklart fördel att ha ett bra klippprogram på en dator kanske. Mm. Jag tycker att det viktigaste är att ladda upp ditt första klipp snabbt. Ja. Alltså tänk inte på det. Ta fram din mobil, filma lite grann, klipp det så här, och sen är du nöjd med att ladda upp det snabbt. Tjoff upp! Upp med det bara. Men det viktigaste är bara att sätta igång. För du kan sitta och tänka på det länge, hur länge som helst, men det kommer aldrig bli bättre förrän du gör det. Mm. Och så ifall du tycker det var kul, gör mer. Dela det med din kompis, vad du ser vad de säger. Så här, och sen fortsätt ifall du tycker det är kul. Du kan ju försöka hitta populära trender att göra någonting på. Men sen tror jag också att det handlar om att vara på rätt plattform. Alltså om du vill få följare nu så är det mycket enklare att få följare på TikTok än vad det är på YouTube. Så att ifall du känner att du vill göra innehåll som passar TikTok så gör det så här. Men samtidigt så ifall du känner att jag vill göra lite mer klippmaterial, jag vill göra längre klipp än en minut, jag vill göra breda videos, jag vill inte göra höga videos, så kör på YouTube och sen bara dela runt klippet. Är det där min tandborste, Victor? Ja! Borstar du tänderna med min tandborste just nu, Victor? Ja! Nej! En YouTube-video blir bra ifall den har mycket, jag skulle säga segment, typ. Så att de aldrig någonsin fastnar. För det tycker jag, det är det ofta jag tycker känns att det här indikerar en dålig video, att det aldrig rör sig framåt. Så jag skulle säga det. Så tänk på att ifall du ska göra en 10 minuter lång video, se till att du har innehåll som är 10 minuter långt. Mm. Alltså som är kul 10 minuter.
Pantamera har lanserat ett stipendium som man kan söka om man vill göra humor. Och det är 50 000 kronor. Vad skulle Viktor 2011 ha gjort med 50 000 kronor? Investering i en dator, i ett klippprogram. Och sen så investera i tid bara. Alltså köp mat och fan sånt för pengarna. Köp 2 månader av ditt liv så du kan överleva. Och satsa fullt ut på att göra humor bara. Så säg så, nu har fan 50 000, det kan jag leva på i 3-4 månader. Fan, satsa 3-4 månader, gör klipp, sen hur det känns, det är superkul, bra. Kör vidare. Du har kanske byggt upp en liv som du kan köra vidare på. Och ifall det inte är kul, du har åtminstone gett en chans liksom. Vill du börja skriva och spela in egna humorklipp? Ja, då verkar tipset vara att bara börja. Lägg ut! Och det där stipendiet, det kan vem som helst som vill skapa humor söka. Det är 50 000 kronor. Ja, men sök! Prenumerera gärna på vår kanal och gilla videon, så ses vi snart igen med ännu en lektion här i Humorskolan.